Välkomna återigen till en intervju med ännu en gotlänning, förutom Michael McLean. Idag har vi Anders Silvén, som har bott ganska många år på Gotland. Han har gjort militärtjänst på Gotland och han har en del information runt omkring det som har hänt på Gotlands ostkust. Det fanns ju en tid när vi hade ett kallt krig och vi kommer att komma in på det också i relation till det här med mordet på Olof Palme. Och det är inte bara Olof Palme vi ska prata om idag. Vi kommer att prata om säkerhetsläget som skedde och var under den tiden som Olof Palme han försvann och nere på Sveavägen Tunnelgatan. Det som vi tittar lite grann extra på idag också, det är det, vad hände egentligen på mordnatten? Bor man på Gotland så kanske det blir en annan typ av händelse än om man är inne på fastlandet. Det är också en fråga som vi ska prata om. Vi pratar om fiskebåtar som låg utanför Gotlands ostkust. Vad var det för nytta och intressant med dem? Anders kommer att berätta lite grann om det som hände på den tiden också. Vi har 7 punkter att ta upp idag. Den första punkten är när det gäller privatspanarperspektivet. Hur gör man felsökningar egentligen? Finns det paralleller man kan dra till andra verksamheter när man då är privatspanare? Vi kommer ha fötterna på marken. Vi kommer inte prata om några konspirationer eller konspirationsteorier, utan bara rent och rakt felsökningsbegreppet. Vi kommer att titta på paralleller med andra utredningar med till exempel Anna Lind, Ingvar Carlssons avgång. Finns det någonting man kan säga paralleller med när det gäller Mats Löfving, den näst högsta chefen i polisverksamheten i Sverige? Kan man verkligen tro att politiker som levde på den tiden, typ Carl Bildt och Ingvar Carlsson, hade de verkligen all information om detta? Eller kan man tänka sig i ett annat läge att både Carl Bildt och Ingvar Carlsson var väldigt, väldigt dåligt informerade om vad som komma skulle och vad som har hänt? Det är ju också så att det finns ju andra politiker lite längre framåt i tiden som ofta har använt uttrycket "vi såg det inte komma". Och då är ju nästa fråga, såg inte Ingvar Carlsson eller Carl Bildt det som skulle komma med Olof Palme till exempel? Eller det som hände med Anna Lind? Eller det som har hänt med Mats Löfving? Vi kommer att prata om FRA. Vi kommer att titta på vad de egentligen kan ha för känslig information. Alltså man ska fundera lite grann. Leif G.W. Persson. Ja, det är en man också som sitter inne med en del information. Eller gör han det egentligen? Det är sånt vi ska prata om idag. Polisen, har de någon kapacitet att fånga upp allt det som händer när det gäller säkerhetssituationer? Eller är det så att mycket händer utan deras vetskap? Och sen har vi då den sista och sjunde frågan som kan vara ganska så intressant också. Det är att finns det människor som ligger på sin dödsbädd idag och kanske framtiden också som känner till saker och ting som de vill berätta, men får de berätta? Det är också en sån intressant frågeställning vi kommer att ha idag. Ingvar Carlsson låg ju på taxigolvet i bilen, säger han, efter att Olof Palme mördades på Tunnelgatan Sveavägen. Han kommer alltså in i taxi och ligger på golvet. Hur är detta möjligt överhuvudtaget? Hade vi i Sverige ingen säkerhet överhuvudtaget för våra folkvalda och kanske för våra ämbetsmän om det skulle inträffa kriser? Välkommen Anders Silvén. Tack. En gotlänning. En gotlänning, ja. Jag vet inte om vår vän Michael McLean kan kallas gotlänning, för det kräver större kriterier än det. Okay. Jag tror det är 5 generationer innan man blir gotlänning som man ska vara född och leva här. Ja, men det är samma sak med de som blir Monaco och Monegaskerna. Du kan inte bli polis om du inte har 3 generationer bakåt i tiden. Ja, det är nog hårdare på Gotland. Är det hårdare? Okej, okay, ja. Intressant. Ja, vem är Anders Silvén då? Nej, jag vet inte. Jag är egen företagare.
Jag bor på Gotland, har bott på Gotland hela mitt liv. Har ett par anställda och sen har jag ett lantbruk som har gått ett antal generationer tillbaks. Inte så många, vi pratar om det idag, tre generationer, va? Eller fyra kanske. Så det är inte någon gammal släkt går så, men det är det jag pysslar med. Och har du på senare tid blivit intresserad av den här typen av information, eller vad som man kallar det för? Samhällshändelser. Det var egentligen det som gjorde, det har alltid finnes Palme dokumentärer och den biten, men egentligen det som har gjort att jag har egentligen blivit extra intresserad och följer det här lite mer, bland annat det och det är väl Mattes förtjänst. Matt Oskarsson. Ja, för att det är någonting, en annan vinkel på det i alla fall, som gör att istället för att ställa en massa förhörsprotokoll mot varandra och som man inte vet om de är rätt. Om människan ens finns på en del protokoll. Det är ingen aning. Det blir ju så otroligt mycket information som en vanlig dödlig har svårt att ta till sig. Hur går den här tanken här? Vi har ju pratat om det här med att det är svårt att vara privatspanare. Och det är svårt att ha någon typ av felsökning som man skulle kunna ha som en elektriker till exempel. När strömmen går, då måste man leta efter fel och sen felkällorna. Är det likadant med Palmemordet? Eller andra? Nej, men det har väl gått lite inflation i Palmespanare och det är väl det kanske är bra, tror jag, för det är inte fel, men mycket av deras tid går åt till att överbevisa varandra. All information i det här är ju bra, om man säger, men när man det blir så detaljerat, tycker jag, och det är väl egentligen de här bröderna, vad heter de, Puttiainen, det är otroligt detaljerade undersökningar de har gjort, om man säger, och man hittar fel och brister, men jag jämför det ju egentligen när det blir så pass avancerat, det känns som att om du har en bil som inte startar, för att motorn inte startar, man säger, då skruvar man ju inte sönder motorn. Man måste ju kolla först om det finns bensin, har du ström i batteriet. Jag tror att man behöver backa och se det som jag då märker i de här spanarna och de här informationen som kommer, det är så svårt för en vanlig lekman som jag att ta till med det, för det är så otroligt starka krafter som tycks verka. Och det är väl det som jag skulle vilja säga, om det, man kan få något form av bevis på att det verkligen existerar, med att stay behind och sådana saker finns, men alltså hur pass starkt och långt var de beredda att gå, om man säger, eller finns det ytterligare krafter? För det kan inte vara någon liten speciell grupp inom en speciell samhällstjänst i Sverige. Har jag väldigt svårt för att kunna ställa till med så här mycket elände, om man säger. Det måste vara någon högre makt, om man säger. Och då finns det det då. Och då är ju min tanke så här att Palme är en sak, en är en snändelse, och Anna Lind är en. Finns det några paralleller som man kan säga, har de här krafterna finnes där också? Varför har Anna Linds man, varför gick han självmord? För är det på grund av sorg eller är det på grund av information? Eller den där typen. Ingvar Carlsson, han slöt bara om man säger sitt ämbete i förtid, om man säger, om det var på grund av de här grabbarna då, som det sägs sprang på taket för att de var berusade. Jag tycker det är
Nu är jag inne och tycker också, men att det kan ju inte finnas en anledning för att det är ett gäng ungdomar som springer på taket som har lurat någon securitasvakt att säga upp sitt ämbete som statsminister på grund av det. För att man hellre vill plocka svamp bara för man har haft någon fyllskalle på taket. Det är ju, och han sa ju upp sin statsministerpost till förmån för någon annan. Det var ju inte så att han blev bortvald eller någonting. Det var någon annan som kom istället. Hur? Jag tror att kan man hitta någon form av, om det finns någon form av röd tråd i Anna Lindh och Ingvar Carlsson. Sen finns det ytterligare en som har egentligen har blivit så här, det fick man redan när man såg rubriken första gången i Expressen om Maria Holm, att det här står inte rätt till, va? Du menar den tjejen som, ja, det är som råkade väldigt illa ut? Ja. Och det är en kille från Baltikum. Allting, men alltså, jag tycker att det verkar för enkelt. Anna Lindh, det verkar för enkelt. Liksom. Vad är det som är för enkelt då? Jo, men alltså, nu vet jag inte om Anna Lindh satt sossarna i regeringsställning där när hon, det kommer jag inte heller ihåg. Hon var väl minister? Hon var minister då, och liksom, bara något år innan så har de knäppt Palme då, eller vad de har gjort. Och sen springer man på stan på det viset, jag förstår inte. Så du har lite svårt att tänka dig att det skulle kunna vara den där killen, Mihailo Mihailovic, eller? Nej, det har jag det är inte så, nej. Mm. Jag har ingen uppfattning. Ja, men det var det ju säkert. Mm. Mm. Men varför var det? Det är en bra fråga. Ja. Nej, för han har gjort ett erkännande, och polisen hittar ju honom till slut. Ja. Och tar fast den som har gjort Anna Lindh illa och mördat henne. Mm. Och det är bra. Absolut. Om det är så. Mm. Om det är så. Det är ju helt klart. Men att det finns det någon form av parallell till det, va? Hur tänker du där med parallell? Vad är det du vill komma åt? Ja, men det är det här som liksom blir när Damberg pratar. Jag tycker han är otroligt intressant om man säger. Men det är liksom, man sitter och häpnar bara att fan, finns det verkligen? Du menar Damegård eller? Ja, Damegård menar jag. Ja, just det. Ja, jag tänkte väl. Ja. Det är det som jag skulle vilja ha haft lite mer konkret. Om det verkligen finns. För jag tror inte att polisen har inte möjlighet att bedriva en sån verksamhet. Inte se på heller vad fan. De kommer inte hålla bort de här bröderna en gång. Som de har tagit nu. De här iranierna. Ja, just det. Som säkerhetspolisen. De har fått hålla på i många år. De här iranska bröderna. Mm. Och hjälpa Ryssland med information. Ja. Du menar du på det att tror du att det finns en sån stor inkompetens i verksamheterna så att det är därför det händer det som händer? Ja. I alla led? Tyvärr. Och då innebär det resonemanget enligt dig då att då skulle det som händer enbart hända på grund av situationen med inkompetens i samhället och inte att det är någon form av grupper eller grupperingar som planerar det här för att utföra hemska saker. Nej, jag tror även om det finns det, va, så behöver de inte planera för de gör jobbet åt dem, om man säger så. Jag menar, det faller ju på sin egen orimlighet att Palme ska gå på bio utan säkerhetsvakt, att han kan, vad han nu har gjort, om han har ringt och sagt av sig dem, men det fungerar ju inte på det viset. Och att Ingvar Carlsson ska åka i en taxi och ta över vårt land, va, på golvet. Han ligger på golvet i en taxibil på vägen in till Rosen. Så att det är ju... Det har ju inte funnits någon beredskap. Nej.
har ju inte finnits någon form av tanke på hur saker och ting ska fungera i en kris. Hur borde det fungera enligt dig då? Om man skulle haft en riktig krishantering, hur pass förberedda borde vi ha varit? Nej, men alltså, det vet jag faktiskt inte, men det borde ju finnas någon, när statsministern blir skjuten, då ska det ju finnas en perm på den tiden då som man slår ut, då gör man så här. Men det har ju tydligen, det har ju bara varit, jag tror inte man har haft någon form av krisberedskap. Alltså, det hela tiden, då har ju, du har de här Transportstyrelsen, IT-säkerheten, du har tsunamin, det fanns ingen beredskap hur vi ska göra. Oavsett så kan man väl tycka och tänka vad Sverige ska göra åt turister i ett annat land, om man säger, men i alla fall så måste det finnas en form av beredskap. Det har aldrig finnas någon, det är ingen som har behövt ta något ansvar. Det har väl senast nu när de här svenskarna skulle ner i Afghanistan till exempel, när de satt och väntade flera dygn på någon år där. Det fungerar inte bättre det än på någon byggnadsnämnd på någon kommunalkontor eller någonting. Menar du att de är så oförberedda för kriser? Ja, inte bara kriser, om man säger så. Samhället, de är inte bättre helt enkelt. Jag kommer ihåg när jag låg i det militära. Jag låg inne i flygvapnet på F10 Ängelholm. Vi hade ju klara instruktioner som vad som skulle hända. Vi höll på med morse på den tiden också. Mm. Och vi hade klara instruktioner. När det händer, gör ni sig. Riktigt klara instruktioner. I alla fall inom flygvapnet på den lilla, om man nu tittar på den lilla tårtbiten jag var med i. Och du menar på att den säkerhetsförberedelsen fanns inte, eller finns inte ens i dagens samhälle på myndighetsnivå? Nej. Det är märkligt ju, är det inte det? Nej, det är ju märkligt, men det är ju så det är. Upplever, det är väl inte bara jag som upplever det. Man tittar på skjutningarna som sker i Stockholm och det är idag också. Mm. Alltså det verkar ju som att detta kommer som en blixt, alltså från en klar himmel. Mm. Det är ingen som vet någonting och helt plötsligt bara sker det. Skjutningar, alltså både 3 och 4 om dagen nu. 7 i helgen, va? Jag är till och med det, ja. Mm. Det kan jag inte riktigt uttala mig om det arbetet, men det är ytterligare ett problem. Ytterligare ett problem. Det löser vi inte idag. Nej, det tror jag inte. Vi tittade på de här parallellerna mellan de olika människorna som har gått bort, som Olof Palme, Anna Lind, där är den här tjejen Holm, och där är ju hela Estonia-biten också. Mm. Tror du att allt detta händer på grund av inkompetens? Nej, att det händer. Det händer, alltså, det är ja, på grund av att vi inte har någon beredskap, så är det väl därför om en olycka händer, så sen om det är en olycka eller vad, det vet jag inte, men jag tycker att även beredskapen blev stående, har man ju förstått nu att den var väl, det står helikoptrar som inte hade flygbränsle och såna grejer. Just det. Så att nej, det är av lättja, och det finns inget ansvar. Det är ingen som får sparken eller någonting, för att någon borde ju ta det ansvaret och tala om att nu går jag på grund av att vi har inte klarat av det här. Mm. Men det är det ingen som gör. De sitter kvar och får nya positioner. Mm. Precis, och sen det här att Carl Bildt, Ingvar Carlsson... Nu är jag inte så insatt i Estonia och så, men det finns ju de får ju kritik för att de inte lämnar ut någon information, om man säger, de säger ingenting. Mm. De kommer, Ingvar Carlsson, han har ingen minne, men det är liksom, han har ingenting att dela, för de vet ingenting. De har, tyvärr, och är det så, om de skulle ha haft information,
så borde det ju finnas någon längre ner. De har väl någon sekreterare och det finns ju andra ministrar och gruppledare. Fanns det kanske inte på den tiden. För det är väl också något form av sådana hittepåjobb de har hittat inom politiken också. Alltså sekreterarjobb och liknande? Ja, om man säger, det måste ju finnas någon som har haft information. Men jag tror de har ingen information att ge tyvärr. Intressant synpunkt, för det, du är en av de första jag pratar med som tror att det här handlar om ren inkompetens och att de inte har någon form av information. Mm. Och att det här inte skulle vara någon typ av konspirationer och liknande, utan detta som händer, det händer bara för att man inte, och framförallt det som sker efter en stor händelse, att man inte har kompetens att reda ut den och hjälpa situationen, om jag säger så då. Mm. Det är så du ser detta som har hänt med, alltså även med de här informationerna runt omkring trafikregister som ligger ute och liknande, bilregister som ligger ute från Trafikstyrelsen. Mm. Och det är bara inkompetens. Vad vill du säga för förslag för att det här ska bli bättre då? Herregud, nej men alltså det är ju, det finns ju, om man säger i ett företag så blir det, man får ju se det som en avvikelse. Mm. Då ska man skriva en avvikelserapport och i den avvikelserapporten då, om det är någon som har skadats på arbetsplatsen så finns det ju en del i det här systemet där man, vad ska man göra för att det inte ska hända igen? Just det. Mm. Och har man då skjutit en statsminister, då ska man ju inte kunna ta en utrikesminister ett par år efter, om man säger så. Då är det ju någonting som är fel. Mm. Så du menar att man har inte lärt sig någonting? Nej. Överhuvudtaget för att saker och ting ska bli bättre när krisen kommer? Ja. Att det kommer en kris, det kommer ju alltid, om man säger. Ja, ja, det är jag helt övertygad. Men när det är såna allvarliga störningar i ett samhälle, som att man skiter en människa till exempel. Mm. Det är en störning som är väldigt, väldigt stor. Mm. Och att man inte lär sig från den. Mm. Hur många tror du tänker som dig? Nej, det vet jag inte. Men alltså, vi kan bara ta en så här, om jag som lantbrukare har en traktor som inte fungerar. Mm. Ja, då byter jag den traktorn. Vad ska man göra med människorna som inte lär sig någonting av hemska händelser då? De ska ha sparken. Ja. Och det sker inte, säger du? Nej, men det gör det väl inte. Nej. Jag ser inte att det är någonting som sker. Jag håller ju med dig fullständigt. Ja. Den enda gången de får sparken där när vi lyckas välja en annan typ av regering då, men det hjälper ju inte. Va? Nej. Så du menar det spelar ingen roll vem man väljer, för det blir samma politik oavsett då? Eller är det så? Jo. Men okay. Vi ska inte prata politik här. Nej, men för att det här innebär ju också en sak, Anders, att då, alltså, alla de som är politiker, de hanterar det på samma sätt, samma okunskap. Och att när man väl ska försöka göra någonting åt saker och ting som har gått fel, alltså mord är ju väldigt hemskt. Mm. Och att man inte lär sig någonting om det, då gäller det bägge sidor. Oavsett vem som styr, så är de flesta politiker ungefär likadana. De kan inte ta tag i det här. Du måste ju utgå ifrån att alla gör efter sin bästa förmåga. Absolut. De sitter ju inte och maskar. Om Estonia sjunker så sitter de ju inte och maskar, men de klarar inte det bättre. Mm. Så du menar att det är ren inkompetens? Man har anställt människor som inte är mogna i sin uppgift? Ja. Det är fruktansvärt i så fall, ifall det stämmer. Ja, men jag kan inte få det till någonting annat. Det är klart, du är väldigt tacksam emot de här som du eventuellt har ett ansvar, att de här teorierna kommer upp, att det är starka krafter som spelar fan och spränga båtar och skjuta statsministrar. För då löser de ju deras inkompetens. Men vad kommer ut av allt det här? Vad är det som blir bättre? Nej, men det speglar väl samhället.
rent krasst. Jag vet inte, jag kan inte ge något svar på det. Men du ser det här som en röd tråd, att samhället och de samhällsfunktioner som borde fungera när det blir jobbigt i samhället, svårt, kriser, att det inte fungerar. Man lär sig ingenting från den ena generationen till den andra inom systemet. Nej, alltså, och det som är så tråkigt är att regeringen och polisen, de har ju otur varje gång. Någon gång tycker jag de borde tur i så fall och pricka rätt, va? Men det lyckas ju inte. I alla fall inte på de stora händelserna. Nej. Och det är precis som Ingmar Stenmark säger, va? För att det är liksom, det är ju träning. Ju mer man tränar, ju mer tur får man. Men skiter man i det då, man tar inte sitt ansvar för sitt jobb. Vad ser du på en sånt här uttalande som Stefan Löfven, han har ju många gånger sagt att han såg det inte komma. Gäller samma sak med myndigheterna? Ja, så tror jag att det är, va? För att nu, där kunde ju inte de backa längre, då fick man ju, där ska han ha en eloge för, du vet, att han säger det. För annars så kunde han ju ha fortfarande, han kunde ju ha haft sån tur att det har varit någon konspiration bakom det också, men det var det inte, så där fick man ju, och det liksom, det är ju det som sker hela tiden, att man inte, man klarar inte av, fan det blev fel. Men nu får vi ta tag i det här. Om man tittar på en bonde som har ett stort lantbruk. Är det någon skillnad på att se saker och ting komma där i relation till hur det ser ut på myndighetssidan? När det gäller vi såg det komma eller vi såg det inte komma. Jag menar, det är mycket lantbruksmaskiner, det är djur, det är mycket som ska ske för att man ska kunna få ihop lantbruket. Men sen ska man få ihop landet också. Ja, precis. Men ja, det går väl lite hand i hand i lantbruket. För om man säger, det finns ju, det som lantbruket egentligen har, det är ju ekonomin. Och det gör ju att ekonomin och det systemet de har, att då kommer ju tredje part i kläm, dålig ekonomi. Det här som man då kan säga i Uppdrag granskning, om vi kommer in på lantbruk, som de här som missköter sina djur. Det gör man ju inte om man har en bra ekonomi. Det finns ju sjukdomar som ligger bakom sådana saker. Men det, visst är det en ekonomisk fråga, men alltså liksom, det, för ett samhälle, om man säger, säkerheten i samhället blir ju inte bättre för att du skyfflar till dem en 10, 15, 20 miljarder till. Det är ju inte där problemet är. Det är ju inte pengar. Jag är helt övertygad om att det är kompetens. Så allt det vi har sett i samhället i stort sett från vi har kommit till, så är det kompetensen på många nivåer. Eller är det något som har funnits hela tiden under vår uppväxt, eller är det något som är... Nej, men alltså, jag kan, alltså, när vi pratar om de här händelserna som står Sverige, om man säger det här som dagens händelse med de här skjutningarna, det kan jag inte uttala mig om, för där tror jag nog poliserna jobbar så mycket fan de kan för att få ordning på det. Det är helt uppenbart. Och, det verkar som att polisen har sett det här komma och varit lite mer... Beredda nu, eller? Ja, men alltså polisen... Ja, jag kan inte gå in i deras organisation så, om man säger. Men om man tänker sig de här händelserna, så tror jag att det är mycket av det. När väl saker och ting händer, och då saknas det. Erfarenhet borde ju finnas, men jag vet inte. Jag tror det, om det är fel. Det är inte rätt man på rätt plats, om man får lov att säga så då. Jag tänker lite grann på hur det har varit i alla fall de sista 20 åren. Politikerna har ju satt en massa människor som har politiska tillhörigheter, oavsett var de kommer ifrån, på olika positioner där man hade folk som hade kunskaper tidigare. Så man byter ut kompetens mot politiker. Ja, kan det vara det som har skett i samhället, att det blir en förflyttning av kunskaper? Nej, men alltså det är väl...
det är väl det som är problemet, att man kan göra så. Okej. Hade jag varit i någon regeringsställning så skulle jag också göra likadant. Och försöka få ut myndigheterna som tycker som jag. Mm. Det tror jag nog, det är väl ett systemfel i så fall att det går att göra så. Är det inte samma sak med företag? Att jag vill ha lojala medarbetare längre ner i ledet, annars ska de bara bort. Gillar de inte företaget så ska de sluta, så får de börja hos konkurrenten istället, eller? Ja, precis. Eller? Ja, men så är det ju, men det funkar inte riktigt så. För att jag tror när man väl blir utsatt för den som företagare så är det ju lite jobbigt, men man kan inte ha medarbetare som bara håller med chefen hela tiden heller, för då kommer man ingenstans. Det som är problemet är att man måste ha medarbetare, precis som i Sverige. Om man säger, jag vill ha medarbetare som kan komma in till mig och slå ner mig i bordet och säga att jag är helt jävla kass. Och det är väl mer det som behövs. Men du menar att det är så, fungerar inte på våra myndigheter? Nej, inte inom företagen heller tyvärr. Så där har vi ett systemfel, menar du? Ja. Och hade vi inte haft det på det sättet så hade vi kanske haft en bättre förvaltning och löst fler brott rent polisiärt på den myndigheten. Ja, det är möjligt. Ja. Vi pratar om FRA. Mm. Vi har ju funderat lite grann på det här med känslig information. Mm. FRA har väl i stort sett dygnet runt övervakning på personer som är lite jobbiga för samhället, eller? Och i och med att man bor på Gotland så har man ju en del släkt och vänner som, och FRA är en stor arbetsgivare, inte stor, men de är i alla fall en arbetsgivare här på Gotland som man, och de är ju otroligt duktiga. Du må tro att jag försöker pressa dem information, om man säger så. Men nu är de ju så pass unga så de har inte varit med om de här händelserna som dagens program ska handla om man säger. Men det måste ju finnas någon som har hört någonting. Som är de så otroligt lojala och men det är de väl då. För då borde de det gäller folk inom hört, och hade det funnits någon form av radiokommunikation den sista februari så måste ju finnas bra många personer som har suttit och lyssnat på det där. När man tittar på Matt, och han har ju de här Lions LAC-banden, Lions alarmeringscentralens band, och där sitter han och lyssnar på olika nivåer. Alltså, ungefär som man centrifugerar någonting och får ut små detaljer på allting. Mm. Och det är det han hittar. Han hittar ju en massa intressanta saker, samtal som kommer in i på själva bandet som ingen annan har hört tidigare, för han liksom dissekerar de här. Jag tycker det är otroligt intressant det där. Ja. Men det borde det vara samma sak här med FRA 1986, eller jag kommer inte ihåg om man kallade det för FRA då eller någonting annat, men det är ju så många år sedan. Det är snart 40 år sedan. Ja. Där borde det finnas folk som har haft. Och det här gänget, om man säger, som jobbade på FRA på den tiden, jag vet i alla fall tre personer här runt omkring på ön som jobbade inom FRA. När de var lediga, då satt de också hemma och lyssnade på privat del, om man säger så. De levde ju för det där, va? Det var ju antenner. I och med att jag har haft grävmaskiner och sånt också, så jag har hjälpt dem gräva fundament och grejer och de har byggt och grejer. Så okay. Det är helt övertygad om att där finns det information att hämta om man hittar rätt personer. Men varför hittar man inte de rätta personerna? Nej, men alltså FRA har väl varit duktiga på det. Att få den här lojaliteten. De har varit duktiga på att anställa folk. Och det skulle polisen och Säpo varit lika duktiga de också. Eller också har de, för jag tror inte att det är för att, eller har de skrämt dem till tystnad, jag vet inte. Det är svårt att säga. Mm. Det finns ju teorier kring det också.
Men jag tror att man vill nu vara lojal mot sin arbetsgivare i första hand. Ja, antingen man får sparken eller någonting händer. Jag tänker på Mats Löfving, där försöker man göra sig av med honom. Det var ingen som ville göra sig av med Anna Lind på den tiden. Hon jobbade på hårt. Hon har fått gott med beröm av Tage Tuvheden till exempel, för hon ville göra saker och ting som var bra för samhället. Sa Tage Tuvheden. Hon ville jobba mot alla gifter i samhället. Och Tage har ju pratat med henne om det här med gifter i vattnet. Och hon ville ta tag i det. Och så sa Tage till mig, det tog inte lång tid innan hon togs bort. Och sen vet man inte om hon var ett hot mot näringslivet, mot kemikalieindustrin. Man vet ju inte. Det är jättesvårt att svara på. Nej, men precis. Men om kemikalieindustrin skulle ha den taktiken mot alla som är mot den typen av deras verksamhet, då skulle det inte vara många personer kvar. Nej. Och då hade inte jag fått haft mitt program heller, kanske. Nej. Men jag vet inte. Jag tycker det är ett intressant fall. Det har varit väldigt tyst om det. Men Anna Lind, jag tror det var en god människa faktiskt. Jag hade sympati för henne. Ja, men faktiskt. Det var också, ja, bra. Mm. Och jag tror att hon var faktiskt tilltänkt som efterträdare till Olof Palme. Mm. Om då Olof Palme hade haft en chans att bli pensionär. Det var det många som pratade om att Anna Lind var den som skulle komma efter. Ja, det är där jag tror den var. Okej, du hittar en tråd där. Okej, den var intressant. Om det finns en tråd. Den var intressant, den tråden. Aj. Jag tänker på Leif G.W. Persson som vi nämnde innan det här programmet. Mm. Vad har du funderingar på honom? En del ser ju Leif G.W. Persson som en landsfader. Hur är din inställning här? Mm. Nej, jag gillar han. Han är en otroligt bra författare. Det som jag är mest imponerad av är hans språk. Han har ett väldigt fint språk. Jag önskar att jag kunde uttrycka mig lika fint som han. Och han får ju en otrolig kritik. I det här gänget, om man säger så. Man måste nog ha lite förståelse för honom, och så måste man lyssna lite mellan raderna vad han säger. Och han har väl egentligen aldrig av de här som du har intervjuat, så han ju aldrig dementerar deras. Så han har väl kanske sagt som att han inte ska göra det heller, men att i den positionen som han är, så måste han ju uttrycka sig på ett visst sätt och spela spelet. Diplomatiskt. Det har jag gjort också. Va? Och det kan vara att han spelar spelet som våra vänner, poliser och politiker också. Men han är ju den positionen, så han har egentligen ingenting att förlora. Men det är egentligen... Det är där, men han brukar ha sina uttryck, och han ska jag bara leta efter lite. Han vad heter det, är ju mycket för statistik. Om vi börjar med statistiken, om man säger, så är det ju så att är inte så att 7 av 10 mord, om man då bortser från de här skjutningarna, om man säger så, känner ju offret, gärningsmannen. Och i Palmes fall så borde kanske med hans krets så kanske det borde vara 8-9 av 10. Så att en ensam en galning faller ju på sin egen orimlighet. Det skulle vara rent statistiskt. Är ni med vad jag tänker? Ja, absolut, definitivt. Mm. Ja, och varje gång säger jag, om man säger, för att du ska ha ett mord
så måste ju finnas ett offer. Mm. Och det måste finnas en gärningsman. Det måste finnas ett mordvapen. Och det måste finnas ett motiv. Och i Palmes fall så finns inget av det. Mycket märkligt. Det finns ju inte ens ett offer. Hur menar du här? Ja, alltså nu är jag liksom, om man tänker rent, om man säger, hur ska det gå till om du får tag i en, om du kan öppna upp det, många vill ju öppna upp Palmes och så att man kan sätta dit någon sydafrikan eller någonting för mordet. Men vem ska du åtala? Vem har en mordet? Det finns ju ingen som är mordet. Det finns ju inget obduktionsprotokoll, det finns ju inget. Det finns ju inget lik. Det finns inte en bild. Det finns ju ingen som du kan bli åtalad för. Men de har ju försökt sätta dit Christer Pettersson och Gunnarsson och ett par andra personer som de har haft inne på förhör. Ja. Och där Lisbeth Palme har ju pekat ut Christer Pettersson till exempel. Skevamannen har pekat ut Christer Pettersson. Han har sett kroppsformationen bakifrån och han har sett att det har skjutits på mordplatsen. Ja, men på Kennedy det finns det i alla fall en bild med skallen är bortsprängd om man säger så. Mm. Men vad har du den på Palme då? Det är en del som har ställt den frågan faktiskt. Vad finns det obduktionsprotokollet? Det är möjligt att det finns i att man kan plocka fram ett sånt om man säger, men det finns ju ingen obducent kvar i livet nästan nu, så att som kan vittna om obduktionen. Vad ska man göra åt detta för att kunna förklara det då? Nej, jag tror rent krasst att Palme, det är kört. Det är liksom han finns ju inte längre, va. Det var ju någon intervjuare som ville att man skulle gräva upp graven. Det kan ju vara ett sätt om man tycker, när det inte ens finns ett obduktionsprotokoll och inte ett foto på att det är Palme som ligger på britsen, då finns det ju ingen man kan bli åtalad för. Kan det inte vara det? Vad så att man har lagt det här på en så pass hög säkerhetsnivå så att det inte ska komma ut varken obduktionsprotokoll eller foto? Ja, men det är nog möjligt att det är. Och då blir det ännu svårare att väcka upp ett sånt fall om man säger, för då måste man ta fram de handlingarna. Och det kommer ju inte att kunna ske. Och då får man ju släppa Palme, så får man försöka hitta de här som har lyckats styra bestämt de här, att de här protokollen ska försvinna. Så du menar egentligen att vi kommer aldrig någonsin att kunna få döma någon för mordet på Olof Palme? Är det så man ska tolka det här, om inte man får tag i de personerna som är på lite högre nivå? Som har ett insikt. Ja, precis. Du kan ju inte bli bedömd för någon när du inte hittar offret. Så länge du inte har ett offer så kan du ju inte bli dömd. Intressant. Och hur ska vi kunna gå vidare då? Det måste ju vara så att komma upp i rätten att det måste ju vara bortom all rimlig tvivel. Mm. Som vår vän Gustavs grabb säger. Christer Pettersson blev dömd i tingsrätten och frikänd i hovrätten, för då gick man ju på den linjen. Mm. För man litade inte riktigt på Lisbeth Palme och vad hon hade sett. Nej, och att Christer Pettersson inte hade gjort det är ju, det finns ju klara bevis för det, för att om han nu hade gjort det så var det ju ingen som skulle låta han vara kvar, för då hade han ju börjat prata. Du menar så? Ja, det var intressant. Att han skulle sätta dit någon för att klara sitt eget skinn. Nej, berätta... alltså, om han nu hade gjort det, han måste ju ha gjort det på uppdrag av någon, om man säger, om den här Bob-mannen och sånt. Men då hade han ju varit tvungen att ta bort honom i så fall, för annars har han åkt dit. Han har ju dratt med sig fler. När det gäller Stig Engström då? Nej, det har jag ingen uppfattning om. Det,
Stig Engström, det har de förstått med den här filmen och boken och alltihop. Nej. Viktor Gunnarsson då? Nej. Ja, så jag kan inte, ingen sån där, jag är för dåligt insatt i det, om man säger så, rent detaljmässigt, om man säger. Jag bara tänker att, jag bara säger rent generellt, om man säger, jag får komma tillbaka där. Det måste finnas ett offer, det måste finnas ett mordvapen. Helst ett motiv också. Mordvapnet har man inte hittat, vad man påstår. Motivet vet man ju ingenting om, men det påstår ju, om man tittar på Harry Schein, han sa ju någonting om att när det gäller de flesta politiska mord som sker, så finns det ett politiskt motiv. Mm. När man plockar bort högre företrädare, typ statsministrar, presidenter, så finns det ett politiskt motiv. Mm. Men du vet ju inte vad han har blivit skjuten med en gång. Nej. Tror du att vi någon gång kommer att få fram obduktionsprotokollet och att det är ett korrekt obduktionsprotokoll? Eller bilder till exempel? Och varför vill man inte visa bilderna? Varför vill man inte visa på obduktionsprotokollet? Alltså det är det som gör att allting blir fel, va? Mm. Det är det, så tänker du om du skulle göra en felsökning till exempel? Ja. Nej, men det jag menar att det är jag säger inte att det är ett sånt här teatermord eller någonting sånt där. Det säger jag inte. Men att de har sölt bort allt på grund av inkompetens. Jag kan inte få det till någonting annat. De kan inte säga att det är på grund av säkerhet att det ska... Det är... Var det inte någonting som det florerade och rykte om att se på hade förstört något papper eller vad det gäller sig i bandy och sådana saker. Mm. Och har de gjort det så kanske de har gjort det, men då är det ju på grund av inkompetens. Det är inte på grund av misstag. Mm. Det kan det inte vara. Men alltså polisen, om man tittar tillbaka, polisen har alltid haft ett gott rykte fram till början på 70-talet om att de alltid kunde lösa svåra situationer. Man har löst ganska mycket. Vi har varit berömda i Sverige för att vi har haft en bra polis. Ja, men det har vi ändå, tycker jag. Mm. Det tycker jag. De poliserna gör nog det de kan efter de direktiven och hur organisationerna ska se ut. Är det fel på organisationens? Jag kan inte. Nej, det kan jag inte. Men de gör vad de kan. Mm. Men om jag ska förstå det här så menar du på att hade de varit kanske mer och bättre förberedda för kriser så hade man kanske kunnat löst olika saker och ting snabbare. Så att egentligen en utbildningsgrej också, både i de flesta myndigheterna. Att man kanske övar för lite för att kunna klara kriser. Då. Jo, men så är det. Så är det. För jag menar, inom brandkåren, där övar man ju hela tiden på bränder. Man har stegbilar, man försöker göra någonting. Repetera. Och när branden kommer så räddar man människor. Till och med låg- och mellanstadiet har ju brandövningar. Ja, till och med dem, ja. Och det får man ju kalla det här för. Nu har ju Sverige haft en hel del brandövningar i verkligheten som man kunde se på. Ja, nu är vi inne på skogsbränderna också. Ja, precis. Ja. Mm. Jag hör ju om det är misstagen igen, va? Mm. Så att och jag tror inte att det handlar inte om att ha flygplan och släcka skogsbränder. Det handlar om att ha en organisation som fungerar. Mm. Det är så med allt. Mm. Jag tänker på de här människorna som ligger på dödsbädden till exempel. Eller som är väldigt gamla. Som nu går och funderar på om de ska prata eller inte ska prata. Mm. Vad har du för tankar där? Ja, om det finns någonting att prata om. Och det är någon som har sagt att de inte ska göra det. Så finns det ju ingen anledning att tänka, jag ska ändå dö om jag har blivit cancersjuk. Eller jag kommer att dö om ett par år, så spelar det ingen roll. Men ofta så har man ju barn och barnbarn. Och det är ju bara att flytta över hotet till dem, om man säger. Menar du på att man flyttar över hotet? Ja,
Alltså, skulle jag ha varit tillhört en sådan organisation så skulle jag ha sagt att är det så att du pratar så då tar vi din lille Pelle här. Kan verkligen myndigheterna göra på ett sådant sätt? Alltså inom vår egen polisiära organisation, kan de vara så illasinnade? Nej, men det är inte poliser som hotar. Det kan det inte vara. Menar du på att det är militärer? Nej. Eller säkerhetsfolk inom bägge delar, fast utanför på något sätt? Men vi har väl ingen militär, Thomas? Har vi det? Ja, jag vet inte. Vi har några flygplan. Mm. Och sen något hemvärn och sånt där. Det är liksom... Jag vet inte hur många värnplikter de är utbildade om året, men det är långt ifrån... Nu ska vi gå med i NATO ju. Ja. Nu ska det bli bättre, säger politikerna. Jag har ingen uppfattning om det heller. Min uppfattning är så att vi kunde ha lagt pengar på någonting annat. Ja, det tror jag också. Jag är helt övertygad med dig. Och då tycker jag att då ska de, framförallt tjejerna som jobbar inom vården, skulle ha haft de pengarna. Mm. Man skulle kunna göra mycket gott för de pengarna istället. Ja. Men problemet är bara så att vi kommer att administrera sönder de pengarna i sjukvården också. Ja, det är hemskt om det är så. För då borde det gälla både polisen och militären också. Ja. Att man lägger massa pengar på massa titlar istället för folk som är ute på, i verksamheten och jobbar. Ja, de håller på att bygga upp ett nytt regiment här på Gotland nu. P18 ska ju återuppstå. Och då står det i lokaltidningen att nu har de satsat så otroligt med pengar på kamera och övervakning. Men det blir ju sånt skit man satsar på istället. Vad ska man satsa på då? Att man ska ha en fungerande organisation. Detta är ett återkommande tema när du och jag pratar om det här. Hela tiden att få en fungerande organisation. Och det gäller det i stort sett de flesta samhällsinrättningarna. Alltså när det gäller verksamhet och förvaltningar. Ja. Alltså, om man tittar på generaldirektörer, hur pass duktiga är de? För de borde ju ändå vara duktiga med tanke på att de sitter på högsta positionen inom sitt område, sin domän. Det kan jag inte uttala mig om. Jag kan för dåligt om det. Mm. Och, alltså, men det är väl inte... ett företag blir ju aldrig bättre än sin chef, eller ett land blir aldrig bättre än sin statsminister. Och då har vi ändå haft ganska många bra statsministrar genom åren. Ja, och det kanske. Och några kanske kunde varit bättre. Ja, men det är de, alltså, vi har, det är ju de vi har valt. Mm. Så vi har väl, det måste ju vara så att det är Ulf Kristersson som är statsminister nu. Ja. Och han måste ju vara den bästa i Sverige eftersom vi har valt han. Mm. För tillfället. Mm. Ja. Mm. Det är den bästa vi har här i landet. Mm. Och då ska vi lita på honom. Och innan dess så var det Magdalena Andersson. Hon var den som var... Hon är bäst i landet alltså. Just då. Mm. Mm. Och då kan du... Då kan man fundera lite högt här, menar du? Det blir svårt att få organisationer att fungera då, tror jag. Mm. Om man tittar på andra länder. Ser det likadant ut, tror du, med din röda tråd här? I västvärlden? Det är också svårt att säga. Mm. Jag tycker det är... Jag vet inte. Nej, det kan jag inte säga heller hur de har... Man försöker ju tänka så här, om man ska bo i ett annat land, vilket land ska man bo i? Mm. Men man hamnar ju där som om det är lekt skatt i så fall. Men de länderna vill man ju inte bo i alla fall. Så det, jag tror vi har... Det, problemet som jag tror ändå, vi har det för jävla bra här i Sverige. Va? Det är därför de här problemen har uppstått också. Problemen har uppstått för att vi har det för bra? Ja. Den var intressant. Kan du vidareutveckla den?
Jag vet inte. Nej, men alltså, vi klagar ju på att bensinen är för dyr och vi har för dåligt, vi tjänar för dåligt och vi har nya bilar, vi har nya hus, vi åker till utlandet på semester. Landsbygden försvinner för att om du tar små skolor ut i landsbygden eller om du har en livsmedelsbutik i landsbygden, de försvinner för att bensinen är ännu för billig så vi kan köra in till städerna. Så vi är en stor del av den här flatheten själv, om man säger. Vi är för flata. Nej, det går för bra helt enkelt. Mm. Om jag tänker så här då, hade det varit bättre att haft en företagsledare som, och även företagare i en regering? Nej, det tror jag inte. För samma det, är så mycket, det är så mycket mer än företag och det är det väl inte. Det som går att styra med företag, företagsprincipen eller företagskulturen, det styrs redan av företag idag. Kan jag tro, för de det tror jag att politikerna lyssnar på företagen och näringslivet. Sen måste man väl jämka lite för att man behöver ha kanske en del röster också, såklart. Oh ja. När jag läste statsvetenskap i Lund för många år sedan, på 90-talet, så fick jag lära mig att alla beslut som regering och riksdag tar, de har redan samhället tagit när det gäller företagande. De har redan gjort så som sker. Ja, det kan jag nog. Så kan det nog vara. Och de bara anpassar lagstiftning efter det som redan sker. Ja. Det är den slutledning jag fick när jag läste mina år i Lund i alla fall. Ja. Lagstiftningen kommer långt efter. Polisen kommer långt efter ibland. För brottslingarna har redan anpassat sig efter någonting som... De är alltid före. Det verkar ju så. Ja. Jag tänkte på det. Om det är någonting som tittarna undrar över, skulle vi kunna ta ett nytt samtal om vi får många tittarfrågor? Ja, men det blir nog så mycket på den här intervjun, tror jag inte, för att det... Men det som ändå är min, det jag försöker säga, det är att jag är rädd för att vi inte är bättre än så här. Det brister i kompetens. Ja. Och därför ser landet ut som det är. Ja. Mm. Och det hjälper inte med att få in en massa företagare på de högsta positionerna som förstår sig på hur man driver företag. För det är en annan grej att driva en stat. Per Gyllenhammar försökte ju med Folkpartiet en gång. Ja, just det. Ja. Jag vet inte hur det gick. Jag ska inte säga att jag var speciellt imponerad, men det är en annan femma. Ja. Men han försökte säkert på sitt sätt. Men sen var han också tvingad att anpassa sig efter hur omgivningen var runt honom också. Ja. Nej, men det blir lite som, man blir nog väldigt lätt bakbunden. Det är ju lätt för mig att säga att det är inkompetens, som man säger, när man sitter på läktaren. Mm. Det är ungefär som man säger en fotbollsmatch och ens lag förlorar. Då är de ju jävligt kasse på. Precis, just den dagen. Ja, så att det är väldigt lätt att sitta på sidan om. Och, jag tror att man är nog otroligt bakbunden, det vet jag. Jag känner en som var riksdagsman, som jag brukade resa åka med. Han satt för Moderaterna under Reinfeldts tid här från Gotland. Och då försöker man ju, när man blir vald, så vill man ju driva de här lokala frågorna. Och som en gotländsk riksdagspolitiker så är det ju alltid den jävla Gotlandsbåten som kommer upp, att det ska bli bättre förbindelser, det ska bli billigare. Men det där, det är liksom, agendan är ju tagen när de kommer upp och bli inkallade till rummet. Det är ju inte ens att Reinfeldt var med en gång. Det var väl då Slingman eller någon som var partisekreterare då, som bara sa så här och så här ska ni rösta och det här ska ni trycka på. Så det, alltså det var klart på 4-5 minuter den dagen när det var riksdagsmöte, om man säger. Det fanns ingen. Jag visst kunde lämna en motion, men vad fan, det hände ingenting. Det finns en agenda. Du är bakbunden.
Det handlar ju om att du är fruktansvärt hemskt om det stämmer det du säger ju. Ja, men det stämmer. Då blir det ju ett knapptryckarkompani uppifrån och ner. Ja. Och det låter inte så kul. Det är liksom, det är inte riksdagsledamöterna självständiga. Om du tänker dig att sossarna som nu är det största partiet i Borbe var någon som har någon lite så här tycker det är tveksamt som kanske röstar emot sitt eget parti. Men det händer ju aldrig. Det händer aldrig. Nej, du har rätt. Och inte inom Moderaterna heller. Nej. Det händer inte inom något parti. Nej. De har ju hotat i alla fall. Och sen har de ju fått en massa... Det var någon från Vänsterpartiet för ett tag sedan, förra valet. Mm. Som blev, ja, antingen hoppade hon av eller hon utmanade att hoppa av. Samma sak nu inom Sverigedemokraterna och kanske inom något annat parti också, att människor tvingas lämna. Men sen lämnar de inte riksdagen, de sitter ju kvar ändå. Varför gör de det? Nej, men de har det för bra. Är det bekvämlighet som gör att de sitter kvar? Ja. Ja, det var intressant. Ja. Om jag blir förbannad, om jag ska sitta i riksdagen och bli förbannad på min partiledare och jag inte vill vara med i partiet, eller om han blir förbannad på mig, och man säger, då går jag väl hem. Det är ungefär som om din chef, om han blir förbannad på det och han inte vill att jag ska jobba kvar, då går jag väl hem. Mm. Men kan alla människor ha råd att ta sådana beslut? Vad då menar du? Har man råd att bara tacka nej och sluta? Inom riksdagen så tycker jag man borde ha det i alla fall. För att det är ju inte ett jobb, det är ju ett kall. Du har blivit vald, det är ju inte liksom... Men då är det dålig moral att man inte hoppar av egentligen. Jajamensan, så är det. Jag har ju hört massor med riksdagsledamöter. De har köpt både gårdar och hus och dyra bilar och de har avbetalningar. De kan inte hoppa av på grund av det. Det har de ju själv sagt till mig. Jag kan inte hoppa av. Jag har för mycket lån. Det går ju inte. Jag måste sitta kvar denna perioden och även nästa mandatperiod för att kunna betala av lånen. Och då har jag frågat, vad är viktigast? Är det Sverige som är viktigast eller sitter du där för att betala av lånen? Ja, du förstår, sa de bara. Nej, men så är det ju. Ett tag, om man säger, jag var i Palmes tid och då bodde väl halva regeringen på Fårö i alla fall. Nej, jag har hört att det var många som... Där är fan är inte gratis att ha någonting. Va? Ingmar Bergman bodde väl där också, för mig. Ja. Ingmar Karlsson får komma tillbaka till honom förresten. Han är i den socknen jag bor. När han var statsminister, då skulle han köpa ett hus som jag var intresserad av nere vid sjön. Men det var alldeles för dyrt för mig. Men Ingvar köpte, han fick inte köpa det för att då valde han ett ställe en mil norr om Visby. För det var Säpo som sa emot att det blir alldeles för svårt att bevaka. Det var lättare med närmare flygplatsen och den biten. Och då, där fungerade organisationen. Då hade jag tycker det låter så. Mm. Men det var i den situationen. Ja. Det var bara för de onda någonting Ingvar och Bo så fint. Fick ha det tänk om det är så. Ja, det var intressant. Jag måste säga att det här var en jättekul pratstund. Anders, och jag hoppas att vi får många tittarfrågor efter det här. Har du några slutord här till tittarna? Nej, jag sitter och funderar på det, men ett här ändå som kommer ifrån det, att man jag efterlyser lite ifrån de här grabbarna som är otroligt duktiga på Palme och den här biten, att jag skulle gärna vilja säga lite mer om de här krafterna de pratar om som inte ens politiker eller polisen styr över. Jag har kanske någonting på gång. Mm. Vad sa du? Jag har kanske någonting på gång. Ja, lite senare i höst. Mm. Och det är väl inte, jag vet inte. Det är väl inte, jag tycker väl om det finns sådana organisationer så det är väl helt okej. Så här, men jag är väldigt nyfiken. Det ska vara roligt att veta om det fanns det, om man säger. Mm. Och jag tror att, och är det så att det finns det så gör de det jävligt bra. Mm. De syns inte i alla fall. Nej, det är otroligt duktiga. Jag kan ju säga så att jag har ju
en 3-4 personer jag håller på att bearbeta nu. Jag kan inte säga vad det är för människor, men människor som skulle kunna uttala sig ännu mer. Och sen har jag fått få vara tyst. Jag har lovat att vara tyst. Jag också. Precis som vi pratar om att det är människor som ligger på dödsbädden ju. Att de borde prata, men om jag förstår det rätt så kanske de till och med hotade att att deras anhöriga också kan fara illa om de pratar. Är det ja, det men jag tror man behöver inte ens gå så långt som att de är hotade om man säger så, va? Men de tänker väl lite, det kanske får med sig konsekvenser för deras efterlevande om man säger så. Ja, det är inte roligt om det är så. Och det är inte så att de behöver bli slängda framför tåg som en del har blivit. Men det kan bara bli tråkigt. Jag skulle intervjua en person här som hoppade av. För den personen kom på helt plötsligt att en väldigt nära anhörig skulle förlora jobbet om den hade uttalat sig i mitt program. Detta var bara några timmar innan vi skulle köra igång. Nej, men det skulle du säga som positivt, Thomas, för att du har i alla fall någon som ser på ditt program. Ja, det är mer än två. Ja, precis. Nej, men för det... Han hade blivit varnad. Jag lovar, han blev varnad av myndighetspersoner lite högre upp i hierarkin. Och det är ju en sån grej som att då finns det ju någonting. Nu tror jag inte att... Men alltså, det är så främmande för en lekman som är, om man säger, att det existerar den typen av hot, om man säger så. Det är det som är lite intressant. Ska du höra en grej till? Den personen hade inte pratat med någon annan än med mig om det som vi skulle prata om. Då kan man fråga sig, varför blev den här personen varnad? Jag tänker inte vidareutveckla den frågan. Men vi ska göra så, Anders, att om det nu är många tittare som ställer frågor, det finns det säkert. Då, om du vill, så får du gärna återkomma, så kör vi en stund bara med tittarfrågor. Men återigen, som slutord tycker jag så här, kast inte skit på GB. Nej, absolut. För att det tycker jag att försök att få med han istället. Sen kan man väl tycka andra saker om han då i så fall. Och jag bor, jag ska inte säga att jag bor, men jag är väldigt bra bekant med GVs kusin. Vars framlidne fru sitter som sekreterare i Palmegruppen. Okej. Och vad skulle det få för konsekvenser? Jag bara menar att det är Perssons släktet, det är bra folk. Det är bra folk. Okej. Tror du att G.V. Persson vet mycket, mycket mer än det han har sagt redan? Ja, herregud, ja. Annars då är han också inkompetent i så fall. Och det är han definitivt inte. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Ja, vi får se vad som händer. Nu ska vi, Anders, hoppas på lite tittarfrågor. Och jag får tacka dig så mycket för att du ville ställa upp. Jag har fått lite grann nytt att tänka på efter den här intervjun. Det är alltid så när jag intervjuar folk, då händer det grejer. Och nu tror jag att jag ska... Det är ett par grejer jag har funderat på som jag inte tänker kommentera nu efter det här. Men jag ska gå igång med någonting annat tack vare det här samtalet. Det var bra det. Så än en gång, stort tack Anders. Jag hoppas vi får många tittarfrågor. Och jag hoppas du får en fin sommar på Gotland. Och du kanske till och med träffa Michael McLean. Vem vet? Vem vet? Ja, men det är inte ofta så här... Risken är större så här att när man åker på fastlandet på utlandssemester att man träffar gotlänningar. Annars då umgås man inte så mycket med folk. Så. Men man vet, jag vet hur han ser ut. Du vet hur han ser ut? Men jag vet inte var han bor. Jag ska berätta om dig för Michael McLean, så vad vi säger för att ni får träffas i sommar. Hoppas det i alla fall. Det var någonting mer jag tänkte på, men det kommer jag inte på nu. Det får vi
Vad ska det vara för någonting? Nej, det var, jag kommer inte ihåg. Det var bara, det var nog inget viktigt. Okej. Okay. Det var bara svammel. Okej. Okay. Vi gör så. Vi tar det när det dyker upp. Jo, när vi kör och tittar för. Det var det jag ska säga. Ja. Att det är väldigt smickrande att jag fick vara med i det här programmet. Om det nu blir någonting av det. Ja, det är klart att det blir någonting av detta. Mm. Jag tycker det är roligt att ha en öppen diskussion och lite nya perspektiv. För jag ser det som ett nytt perspektiv när du och jag har pratat idag. Mm. Vi pratar om den här röda tråden genom hela samhället. Mm. Och det är egentligen vad det här programmet handlar om. Mm. Att man borde se saker till med nya ögon. Vi pratade om Stefan Löfven som då hade myntat uttrycket jag såg det inte komma. Ungefär så kanske man skulle kunna sammanfatta mycket av det som händer i samhället. Och det har du försökt att förklara och det tycker jag är jättebra. Ja, precis. Men återigen, Stefan Löfven har fått mycket kritik för det där att han har sagt det. Men jag tycker att han ska ha en eloge för att han sa det, för att han erkände det. Va? Det är fan inte många av de där grabbarna som har gjort. Du tror inte det är något politiskt, retoriskt, utan du tror att han menar det? I det här fallet var han nog tvungen att mena det. Okej. Okay. Ja. Med de orden så får vi stoppa här. Stefan Löfven och jag såg det inte komma. Tusen tack Anders, och jag hoppas vi hörs och syns. Kanske i Gotland också till sommaren, för jag hade tänkt att jag ska åka över och träffa Michael. Ja, det tycker jag. Kanske dig också. Hör av dig i så fall, ja. Absolut. Sköt om dig. Ha det gott. Hejdå. Tack så mycket. Hej då.